So I'm so excited about this video! Yes! Inte jag, jag värmer antagligen upp för att jag ska lära mig dansa ballett idag. Oh my god! The queen of ballet has arrived. We're gone! By the way, kolla på det här. Yes! Okej, nu är det nog med distraktioner och all jävla skit. För att jag är bara nervös för att börja med det här, för att det kommer att gå helt åt helvete. Men har någon som stoppat mig? I don't think so. Så här står jag idag, iklädd, I don't know what. Den här kanske man kan ha på sig. Här är väl som en liten ballettkjol. Okej, let's go. Mycket, mycket bättre. I love it. Okej, paus en sekund. Jag insåg nu när jag skulle ta med den här att jag liksom använt den här kjolen åt typ fel håll. Jag liksom, den här resårbandet ska synas. Det var så här. Okej, så vad händer i den här videon? Jo, jag här, Thomas Kelius, ska lära mig avancerad ballett. Jag har liksom letat upp en YouTube-video där det står avancerad ballettklass. Det är liksom, det är någon som lär ut ballett fast det är någon som redan kan och redan är duktig och liksom vill lära sig mer. Jag kan ingenting. Jag vet liksom, det här är ett point. That's all I know. Är jag redo? Nej, men let's go. Min dator kommer förmodligen låta lite grann till er som liksom vet när jag spelat i min skärm att den bara vzz, man bara, snälla Jesus, lägg av. Hi everybody. Let's do this. Okej, så hon säger att man verkligen måste vara uppvärmd. Jag känner att okej, låter logiskt. So let's do this. Hur värmer man upp i dans? Är min fråga. Utfall. Vad kan man göra? Ballett? Någonting? Okej, jag förmodligen inte uppvärmd, men let's go! So we're gonna start with fondue, and we're gonna start with what? We're gonna do fondue, oh my god! Two, and three, and four. Pique, susu, plie. Nu tar det jävligt lugnt! Hur börjar hon stå? Fondue, and we're gonna start. Okej. Så här? Så det är någonting sånt här, eller hur? Stopp, jag har ingen aning vad fan jag gör! One slow, two slow, four quick, then susu plie releve. Okej, ni som dansar ballett. I applaud you. Fondue, three and four, pique susu, four, plie, single pirouette, other side. One, four susu plie, single pirouette, other side. Målet här är att klara den här första delen. Man först ska stå så här. Gud, jag har liksom ingen balans. Nej, jag gör fel! Jag gör fel! Det kan inte vara liksom, man kan inte stå så här. Får hon, eller gör jag åt rätt håll? Okej, så hon börjar så här, men hon tar benet ut åt det hållet. Och sen ska man gå så här. Nej, fel, hon håller på fan! Four, two, plie, single pirouette, other side. Oh my god, what the fuck am I doing? Jag har ingen aning. Åt det här hållet så gör hon liksom bara så här. Men åt andra hållet så gör hon liksom en pirouette. And I don't know what the fuck to do! Ska jag bara försöka nejla en liksom pirouette först? Hur gör man ens? Nej, men jag liksom kastar till så här som en jävla rundvad. Försökte ta sats, men det ser liksom inte så graciöst ut som det borde. One, two, and a three, and four, two, Nej, I don't like this. Det här går inget bra. But I feel cute. Grejen är så här, jag liksom kommer ihåg dansstegen. Jag vet typ i vilken ordning de kommer, men jag kan inte utföra dem, för jag kan inte bara ett. En, två, tre. Sen ska man ut, upp så där. Ner, sån här ballettgrej, pirouett. Så, utåt det hållet, upp, ner. Vad händer nu?
Och återigen, det är så varmt i de här lamporna. Det är liksom 1, 2, 3 stickar och de bara psh, och så steker vi konstantly. By the way, har ni sett att jag både har klippt och färgat mig på? Hur som helst, så liksom härifrån, eller hur fan hon nu stod, så snurrar hon tillbaka så här, liksom har benen så, och sen ska hon ut så här. Och hon ska liksom röra sig bakåt som en jävla fågel och bara okej, jag har liksom kommit typ en minut in i videon och hon har pratat i typ 30 sekunder av de här minuterna och jag suger på ballett, kan jag bara konstatera. Jag kommer ge det här ett försök till, men i det här försöket kommer jag inte pausa någon gång och jag kommer låta det liksom gå typ 2-3 minuter liksom, så jag liksom försöker hänga med i allt kaos, men det kommer gå åt prutten. Plie, single pirouette, other side. Det är så. One, two, and three, and four, two, plie, single pirouette, other side. One slow. Two slow, four quick, and one, two, three, and four. Then su-su, relevé. Si relevé, yes! Okay, ett försök till, förlåt. Plie, single pirouette, other side. One, two, and a three, and four, su-su, plie, single pirouette, other side. One slow, ah. Single turn. Ah. One slow, tongue, two quick, step, su-su. Oh my god, jag skämmer ut mig, hejdå. Okej hörni, den här videon var literally me trying hard and failing harder. Men jag hoppas att de flesta av er inte var liksom balettdansare som bara okej, nu ska jag försöka lära mig av någon som testar något advanced. Man bara, nej hörni, I suck. Så jag hoppas att ni dansare inte är alltför besvikna och ni som kollar på det här och inte kan någonting om dans bara tycker det var kul och inte såg mig skämma ut mig jättemycket. Det gjorde det visst, vem försöker jag lura? Vem försöker jag lura? Hur som helst så hoppas jag att ni tyckte om den här videon, att det var liksom lite kul och lite cringe at the same time I guess. Och glöm inte att trycka på tummen upp om du tycker om den här videon liksom, om du vill att jag ska göra fler såna här dansvideos. För att så här, länka liksom en koreografi, en låt, en typ av sån här liksom lära ut video, whatever. Så kan jag liksom testa det till nästa video om du tycker såna här videos är kul. Puss och kram, stay flawless, I love you.